Det är också en känsla i det där. Vissa vill ju inte ha lurar, vissa vill ha lurar. Jaha, nej, men det, jag tycker det, jag är så van vid att ha lurar. Alltså, ja, man har ju alltid det när man jobbar. Ja, när man kommenterar det. Ja, men i studion har du liksom in-ears. Ja, in-ears har jag, exakt. Samma i, när man är reporter, så det är liksom lurar, då jobbar man. Ja. Alltså, det är lite så det känns. Landslagsuppehållen för Jonas Dahlqvist, ja eller nej? Nej, men det är ju skönt. Då är jag ledig. Ja, då är jag ledig. Men just nu är det ju otroligt segt, eftersom jag bara vill att allsvenskan ska börja. Ja. Vi har ju varit lediga sedan i november, så att nu, liksom, nu räcker det. Det är väldigt så här subjektivt liksom, ja, när det kommer till landslaget. Precis, men vi får dem ju alltid i... Vi har ju en i september och en i oktober som vi vet om. Mm-hmm. Alltså det här är ju, det är redan klart för 2024 var landslagsuppehållen ska ligga. Ja. Och då är det ju den helgen, då får vi ju ledigt helt, ja, enkelt. Så då har vi 10 dagar i rad. Det är våra lediga, annars är ju sommaren rätt... körd. Jo, ja, exakt. Mm. Är det för få allsvenska spelare i landslaget, tycker du? Nej, det tycker jag inte. Det är väl bara en i, ja, princip. Ja, det är som med Gustafsson. Och det är alldeles utmärkt. Okej. Okay. Ja. För att... allsvenskan är för dålig. Det är så? Ja. Men då liksom, kan man prestera på en tillräcklig nivå i allsvenskan för att nå en tydlig allsvensk plats? Mm. Inte nummer 21 eller sånt där, utan kanske... Liksom, vad behövde Jeremejeff göra mer för att bli uttagen där under hösten till exempel? Ja, men han kanske behövde röra sig lite mer. Han passar nog inte in i Jan Anderssons spel 100%. Nej. Så jag tror det var väl en av orsakerna. Men, om vi tittar tillbaka 15-20 år, så kunde ju Anders Svensson spela i väldigt många säsonger i Elfsborg och fortfarande ha en startplats, mm, i landslaget. Men det är liksom, det är extremfallen. Mm. Ja, inte, annars måste du upp en nivå eller två eller helst tre. Liksom. Det är hemvändarna kanske som har förturen, ja, där. Seb, Lustig. Ja, precis, så att de visat att de har varit där och vet. Det är som Martin Olsson och så vidare. Mm. Så vi är på väg tillbaka till det där. Svårt att spela sig in i landslaget. Omöjligt att spela sig ur. Exakt, ja, verkligen. Mm. Det är ju för sig, vad tror vi om Super-G? John, han kan väl ta sig... Nej, han känner inte sig så intresserad längre. Jag tror det tåget har gått. Ja, det är jag. Vad kan man förvänta sig för nivå från honom, och kan det räcka för att vara med i diskussionen? I och med att anfallarna just nu är ju liksom den platsen som man har svårast att peta på just nu. Ja, jag skulle gissa att han har varit borta för länge för att liksom finnas i någon sorts diskussion. Och då ska han upp i 15 mål och vara helt briljant i AIK. Mm. Och hel. Ja. Ja. Och det är väl ganska höga odds på att allt det skulle sammanfalla. Mm. Vi har en AIK i rummet här. Har han varit hel den här uppehållet hela tiden? Eller har han varit skadad någon match? Han har varit hel. Ja, jag tror det. Ja, men det var ju bara varit träning. Träningsmatch, ja. Mm. Men man kan ju gå sönder där med. Jo då. Även om allsvenskan är ligan nu som du jobbar med, är det fortfarande favoriten? Premier League finns ju där liksom, ja, på ett hörn för dig. Ja, men i takt med att man jobbar med ligan så mycket, ja, så blir det ju att man följer allting. Så när jag tittar på matcher när jag är ledig, då är det ju övriga allsvenska matcher. Mm. Om de är live och jag inte jobbar, fast jag jobbar ju på det mesta. Eller så tittar jag i efterhand om det är något lag jag ska ha i nästa omgång. Ja. För det är den bästa researchen alltid, att titta på senaste matcherna. Och då faller det liksom bort med framförallt Premier League, försvinner lite grann. Champions League kan jag se ibland, i och med min mellanson som är väldigt Champions League-intresserad. Liksom, han vill bara se det bästa, så då får jag sitta bredvid och kolla. Men Premier League, nej, sådär, det gick ner. Men däremot när jag jobbade med Premier League, då kollade jag ju på, ja, hur mycket som helst. Ja. Men det är väl det är ju de två ligorna, det är det ju. Ja. Ja. Du rankade ju alltid så här arenor och så här, listade upp så här vad som var roligast att åka till. Ja. Brukar du göra så i ditt eget huvud nu med allsvenska arenor och sånt där? För det finns ju en stor skillnad i nivå där, såklart. Ja, det gör det också. Men där har jag så här, alla har sin charm och så vidare. Har Grimsta det? Ja, den har sin charm. Men det är ju så här, det är ju något fint i att där man spelar själv när man var liten. Ja, det är något mysigt så här.
Förutom att det kan vara kallt. Men nu på sommaren kan det ju vara hur bra som helst. Så ja. det är ju mysigt. Och min gamla kollega Jeppe Husfeldt har börjat jobba där och sådär. Just det. Det är ju roligt. Ja, hur ofta har man kontakt med... Ja, han har haft fullt upp nu, Husfeldt. Han kommer nog ha lite att göra. Ja. Men det är kul. Det är jättekul. Alltså, jag är ju en... Jag har inget lag, varken här hemma i Sverige eller i Europa. Jag ser för i fotboll... objektivt liksom. Mm. Och därav har ju jag varit en sån som dragits mig till mer kvalitativa fotbollen och topp europeiska ligor och sånt där, och har liksom nu med senare år närmat mig allsvenskan mer och mer. Mm. Och samtidigt är det den här sportswashingen och allt vi ser nu, och ja, det Zlatan sa nu på hans presskonferens, och vi ser United ska köpas upp av Qatar och allt sånt där, men dras ju mer och mer till allsvenskan. Tror du det är en mer och mer vanlig trend som vi ser nu? Jag gissar ju att det blir som, det är ju som allt annat, att det blir, alltså kulturer och subkulturer, de kommer ju ur liksom en protest mot någonting. Ja. Och det här är väl egentligen förlängningen utav mot den moderna fotbollen. Mm. På något sätt. Och den rörelsen har ju funnits ett tag. Mm. Så på det sättet är det inget konstigt. Du kan ta det där och jämföra med hur St. Pauli var för 15 år sedan eller 20 år sedan kanske i Tyskland. Mm. Nu har det blivit lite så här hett. Nu ska du åka och se St. Pauli, och det har blivit en turistattraktion. Mm. Då blir ju de tvärt emot vad de egentligen vill vara. Mm. Och sälja massa merch och liksom, nej, det var väl kanske inte meningen egentligen. Nej. Så att, och då kommer det komma någon motreaktion mot det, och sen så är det liksom circle of life, ja. Skulle jag säga. Men just nu så tror jag att i och med att allsvenskan är den enda, det är den bästa ligan i världen som inte har VAR. Det är lite roligt. Ja, jag tror vi kommer komma in på det strax. Men... Och det kommer det liksom, det kan mycket väl vara ett argument. Sen är frågan om det är tillräckligt många som liksom utifrån börjar intressera sig på riktigt för att allsvenskan ska bli någonting man åker till utifrån och tittar på allvar. Det är klart det har alltid funnits att det har kommit folk och tittat. Liksom. Men då har det ju, ja, men dels att supporterkulturen talar ju för allsvenskan. Yes. Närheten till spelarna, bra arenor i storstäderna och ett par av de mindre. Och sen så finns det ju då de här gamla fina som är liksom pittoreska på sitt sätt, som Stora Valla. Det är ju något coolt i det, och Strandvallen. Men det är argumentet för att titta på allsvenskan och följa allsvenskan när man bor i Sverige, det är ju att det är så nära allting. Ja. Ja. Och att stjärnorna inte är stjärnor, utan du kan gå ner på träningsplan och prata med dem. Mm. Du kan träffa dem på stan. Liksom, det är inget konstigt. Så att det är ju närheten och så några små fina extra grejer. Den där närheten med spelarna, är det någonting du tror alltid kommer finnas kvar? För det är ju någonting som verkligen har försvunnit internationellt. Ja, där är det ju liksom... Jag tänker nästan att det börjar bli som att det är som att titta på film liksom. Alltså det är inte ens, det är inte verklighet längre. Nej. Liksom toppfotbollen är filmstjärnor som spelar roller. Det är inte människor ens, utan det är liksom karaktärer. Och det är ju tråkigt. Det är mer kött och blod i allsvenskan. Ja, det brukar kallas robotar ute internationellt. Ja, det har vi döpt dem till i den här podden i alla fall. Det är bara en massa robotar. Och så när man försöker tänka efter så här, hur många icke-robotar har vi internationellt? Men som du säger, i allsvenskan kan vi i alla fall säga att det är de flesta som inte är det i alla fall. Ja, verkligen. Nej, och det är ju klart, sen så är det är ju ett annorlunda liv. Jag menar, det är ju bara att inse att om du är Erling Haaland kanske du inte kan gå på stan i Manchester. Det går inte. Nej. Så att de kanske inte väljer att bli robotar, utan omständigheterna gör dem till det. Men det är ju tråkigt. Allsvenska intresset har väl också ökat här hemma med åren. Jag vet, när du var gästade Toto Balotto för några år sedan, så sa du ju liksom, berättade du att det bara egentligen var en eller två kommentatorer, och sen var det inga reportrar på plats för många år sedan liksom. Och numera har vi ju enormt intresse, alltså det, nu när våren närmar sig, då är det allsvenska tiden liksom. Men det är ju en enorm skillnad, alltså det kom väl något sorts, egentligen så allt det där började med EM 92, om man ska, då kom det ju ett fotbollsintresse som fick en skjuts i och med det landslaget som ju var jäkligt bra. Man pratade bara om 94, men 92 hade Jan Eriksson och Anders Lindpar som var ganska bra, de var ganska duktiga också. Så det fanns andra spelare där som var
som var riktigt bra. Och då hade vi haft ett rätt bra 80-tal klubblagsmässigt. Ja. Och på 90-talet var det bra med IFK Göteborg fortfarande. Så liksom fotbollen var på väg framåt, men publiken hade inte hittat dit. Och sen kom VM-bronset och då började det. Sen så var det väl... Ja, men det var väl, det är nog millennieskiftet som är liksom startpunkten på det på allvar. Hur jämför man så här, hur rankad var allsvenska på den tiden? Ja, men det var ju högre i och med att, alltså, om du hade IFK Göteborg var det ju gruppspelet då. Jag tänker så här, men, ligan generellt. Ja, liksom. Nej, det var ju höga berg och djupa dalar, naturligtvis. Alltså, det var ju, men samtidigt, man gjorde ingen sån ranking då. Nej, nej. Det var ju ingen som var intresserad av det. Nu rankas allt. Ja, så det var liksom, ja, är norska eller svenska ligan bäst? Vem bryr sig? Nej. Alltså det var inte så här, skitsamma, ha er ligan i, så har vi våran. Nu jämför vi allt möjligt med i Skandinavien. Jag hade Kisvalodi här, då var det jämförelse med talanger och så här, scouting och sånt där. Och där ligger vi ju back, enligt honom i alla fall, i princip om allting i Sverige också. Ja, det gör vi. Ja. Och framförallt mot Danmark. Alltså, ja, ja. Det är ju det. Sen så har Norge haft ett projekt som har pågått några år, som verkar fungera bra. Men alltså, SEF har ju anställt Thomas Hasselgren, som han heter, som var i Norge innan, som jobbar med det här med certifieringen. Att man måste få in fler heltidsanställda och man måste satsa mer pengar, förstås, för att få fram dem. Mm. Så att det är väl på gång liksom. Ja. Hur laddad är du för allsvenskan? Ingenting. Nej. Okay. Nej. För det här publiceras alltså veckan när det startar. Okej. Okay. Ja, vi är 2 veckor ifrån när vi spelar in. Ja, vi spelar ju in det här första riktiga vårdagen, kan man säga. Ja, vad är det för datum idag? Det är 23:e spelar vi in. Nej, jag har lärt mig att det där gäller allting egentligen, också med sändningar och sånt där, att när man taggar till för tidigt, om man är laddad 2 timmar innan man ens kommer till arenan, ja, då är du trött när du ska börja sända. Så i början av karriären, då var man ju det var ju nervositet och det var roligt, och man var satt och var helt tokig liksom 5 timmar innan sändning. Då måste du ha en riktigt så här dålig säsong i bakhuvudet som du tänker på, som du laddade allt för mycket. Nej, det här var inte alls som jag hade förväntat mig. Nej, fast man blir ju trött mot slutet. Då är man ju trött. Alla är trötta på varandra som jobbar. Uh-huh. För de har kört liksom 30 gånger. Då har man hört Axéns jävla skämt liksom 6000 gånger. Och så Nordin som håller på med sina grejer. Nej, men så här, det blir ju mycket umgänge. Och det är över 30 omgångar, så kan jag kanske jobba 60-65 matcher. Det är rätt mycket. Mm. Så man umgås ju mer med dem än alla sina kompisar. Alltså otroligt mycket mer. Och det är tätt liksom. Man åker bilar ihop, man bor på samma hotell, man går och käkar middagar. Så det är ju... Ja, det är väldigt nära umgänge. Mm. Och då, om man ska ha lite klipp kvar i steget mot slutet, då ska man inte toppa. Man ska inte toppa nu. Nej. Men hur laddar du då inför en allsvensk? Laddar du inte alls? Tar du avstånd? Eller hur ser förberedelserna ut? Förberedelserna är, jag gör samma då jag har gjort alla år, att jag går igenom lag för lag, skriver ner alla spelarna med liksom de grundfakta som gäller för säsongen. Det tar, kan ta 3-4 timmar per lag då. Mm. Eller per trupp liksom. Per trupp och lag. Uppdatera rekord, alla såna här saker, som titta lite framåt, kommer det slås några rekord om det här händer och så vidare. Andreas Johansson kommer ju slå rekord i år till exempel, genom att bli den utespelare i Allsvenskan som spelat mest, flest matcher. Det gör han i omgång 11 om han är hel. Okay. Ja, sånt där som då man, ja, men då kan man det kan man titta på. Ja. Såna saker har jag ju. Men det är mer, det är inte så här, det är inte mental förberedelse. Det är ju mer bara, det här måste sitta för att det ska ligga i datorn när jag ska göra ett lag. Men sen tittar jag ju väldigt mycket träningsmatcher. Men det gör jag också för att det är research. Att se hur de spelar. Är det någon skillnad mot förra året? Är det någon ung spelare som faktiskt kommer få speltid? Vad gör nyförvärven? Alla sådana saker. Så jag har nog sett alla lag minst en gång. Några har jag sett typ 3-4 gånger. Mm. Skiljer sig förberedelserna på något sätt utifrån programledarperspektiv, kommentera perspektivet och sen reporterperspektivet? Ja, jättemycket. Okay. Jättemycket. Det här är ju helheten jag gör. Ja. Alltså, det här är ju, men om täcker helheten alla de tre också? Eller det... Ja, men det är nog bara för att ha en egen grund att stå på. Men sen inför en helg, om jag vet att jag ska vara programledare, då är det ju mycket mer det tv-tekniska. Mm.
Då pratar man med producent och redaktör om liksom vilka inslag som ska komma, i vilken ordning vi ska ha det. Kommer det någon gäst, vad vill vi leda in det på? Alltså det är mycket mer tv. Mm. Det är tv-jobb. När man kommenterar, då är ju tv är ju någon sorts... ja, det följer bara med då. För då är du matchen. Yes. Och reporter behöver inte göra skit. Kanske frågan i och för sig. Ja, men så här, det är bara jag vet vad jag pratar om innan. Men det sitter då i grundarbetet. Liksom. Ja. Sen får du ju se vad det är som händer. Mm. Det går inte att förbereda en fråga som reporter en dag innan. Det ska jag fråga i pausen. Nej, nej. Liksom, det är helt omöjligt. Utan då får du sitta och titta och försöka komma på vad som är rimligt. Ja. Så det är olika, det är väldigt olika. Du tar ingen hjälp av de här då, biblarna? Det kan jag inte säga att jag gör. Det är inte det? Nej, ingenting. Jag gör all min egen research och statistik från så här supertorra sidor. Aha. Alltså, jag vill inte ha reserverat på något sätt. Okej, okay. För att det är också en delande diskussion vilken man föredrar av Sportbladets och Expressens. Jag läser ingen av. Ingen? Nej. Någonsin? Jag har ju köpt någon och bläddrat igenom, men det är så här, och så står det så här betyg, ja. En trea liksom, man bara... Ja, vad var det du sa, Gabbe? Det var Hammarby i Expressen som hade fått kritik. Ja, men av en bajare i och för sig. Att, ja, det var en bajare. Mm. Ja, men det är så här, ja, det är en trea. Han är bra. Ja, han är bra. Ja, så här, det ger mig ingenting. Det gör ju inte någonting för min research. Hur många femmer i ditt huvud har vi i Allsvenskan idag? Oh. Ja, men det är en bra fråga. Inte svinmånga direkt. Nej. Men om vi utgår från att de är helt skadefria och så vidare, att vi verkligen att det är en sån, då är ju Victor Fischer kommer vara en femma om han är hel. Samuel Gustafsson är en femma. Nahir Besar är en femma. Anders Christiansen är en femma också. Djurgårdsspelare? Någon spelare? Mange Eriksson bör ju vara väldigt nära en femma. Jag är ju mest sagt förtjust. Spelare man gillar att kommentera. Mm. För att det händer grejer. Men Gustav Wickheim tycker jag är sjukt rolig att kommentera. För det händer alltid någonting. Okay. Men han kanske är en fyra. Ja, jag tror han har fått tre. Skulle jag gissa. Ja, det skulle jag säga fyra. Alltså. Okej. Okay. Ja. Det är fortfarande sitter i bakhuvudet Axéns totala sågnivå. Ja, men då var han inte, en trea, då var han en etta. Ja, i den matchen. Det var derbyt på Friends, va? Ja, jag tror det. Det gick så jävla dåligt. Mm. Jo, och sen är det ju så här, det där är också en rolig sak, för man försöker skriva om historien i efterhand. Uh-huh. För sen blev ju Wickheim bra. Ja, absolut. Mm. Och då var det så här, vad var det vi sa? Att han inte var så där dålig. Jo, i den matchen var han så dålig. Just då var han det. Mm. Nu är han bra. Liksom, fick ni skit för det? Axén fick ju jättemycket så här, eller han fick ju då kritik i efterhand att liksom, du ser, nu är ju Wickheim grym. Okay. Ja, så du hade fel. Nej, det hade jag inte, jag hade rätt. Nu är han bra. Ja, det var ju en total sågning den matchen. Ja. Men det var väl många som höll med om det. Jo, det var det ju också, så är förstås. Han tyckte inte att det var så kul, men han visste nog själv också att det var inte så bra. Han behövde ta i lite. Ja, jo, såklart. Mm. Var du på den allsvenska uppstartsträffen? Oh ja. Ja, ja. Hur var den? 20:e i rad, tror jag. 20. Nej, men den var trevlig. Det var ju första fysiska upptaktsträffen på 3 år, va? Eller de 3 senaste har varit digitala. För covid då? Ja, så det var ju länge sedan. Så det blev första på 4 år. Och det var kul. Det var lite sådär som det alltid är. Och vad det innebär? Det innebär att man skakar hand med en jäkla massa människor. man får, det är några som så här, några nya, men annars väldigt mycket samma gamla. Men sen är det är lite kick-off-känsla, för det är kul att träffa alla igen. Det var ett halvår sedan man såg dem, ja. De flesta. Och så men lite så här, det samlar ihop och ger lite för känslan att nu jo, men tyvärr, nu börjar det närma sig. Mm. Det är något härligt i det. Och det är lite SEF-människor och det är lite Jan Andersson smög förbi. Och, ja, man underhåller kontakterna. Ungefär så. Sista om uppladdning då. Mm. Fantasy? Nej, fan heller. Oj, fan heller. Nej, jag är så trött på det där. Jag höll på med det där ett tag. Och jag tyckte verkligen bara att den roligaste i det är att göra det inför säsongen. Ja, jag håller helt med. Då så här, ja, men den här tror jag på, den här tror jag på. Sen så 5 omgångar in, bara nej, jag orkar. Ska jag hålla på och byta nu och sånt där? Och titta, ja, nu, det var ju Premier League då. Jag hade fantasy-liga på den tiden när jag jobbade med Premier League. Mm.
Och då är det så här, men nu möter de Blackburn och något annat brödgäng. Liksom. De ska ha många spelare från Arsenal just nu. Och hålla på att tänka på det där, nej det orkar. Men det är ju ett sätt att också engagera sig i research. Liksom. Och så här, om du tvingar dig själv, om du tar det seriöst som många gör, då blir du illa tvungen att hålla dig uppdaterad. Ja, men om du inte vill gå igenom biblar eller någonting, då är det ett väldigt bra sätt att förbereda sig på. Precis, du kan göra det på hur många olika sätt som helst. Du kan spela Football Manager. Ja. Alltså det är ju inget konstigt. Men det gjorde jag ett tag och det var fasen farligt alltså. För jag hade ju värvat Andres D'Alessandro. Som ju sen gick till Portsmouth på riktigt. Men då var jag inte Portsmouth, då var jag Plymouth. Okay. Och då började man så här, han spelade ju i, så bara, vänta, gör han det i verkligheten eller gör han det i mitt spel? Saker som du inte har skrivit ner utan som du bara har i, just det. I ryggmärgen. Så bara, nej men vänta, är det verklighet nu? Eller, ja just det. Så att, det slutade jag. Alla spel håller vi borta för att inte... Nej, det går inte att hålla på sådär. Nej. Svenska kuppen då, ska vi ta lite det? Ja. Det är också en form av uppladdning såklart inför allsvenska säsongen. Mm. Hur uppskattade du årets upplaga? Men ganska bra. Det är ju en succé. Alltså om du jämför med vad det var tidigare så är det här hur bra som helst. Ja. Oh. Vi har lite matcher här då. Ja. Här har vi grupperna. Mm. Vad är det du tar med dig från när du sammanfattar grupperna? Att det var ju väldigt väntade resultat i princip alla grupper. Det är ju IFK Göteborg som sticker ut, som ändå tror att de ska vara ett, just det. Vad har vi ett topplag. Ja, du ska längst ner längst nästan. Ner. Där sjuan. Men gjorde ett dåligt gruppspel helt enkelt. Annars var det var fan hur väntat som helst. Alltså det gick så dåligt för BP. Hade jag inte förväntat mig. Ja, men det kunde jag nog tänka mig faktiskt att det skulle göra. För de har blivit av med så pass många att det vore konstigt om de skulle så här, vara klart näst bäst i den där. Ja, det hade jag känt. Någon poäng hade jag förväntat mig. Ja, men ge dem en poäng då. Men liksom, ja, det får de inte. Nej, men ge dem en då. Då hade du kommit dem fortfarande sist. Ja. Så att, nej, det var inte så konstigt. Men det är väldigt lätt för många lag. Mm. Häcken var ju bäst, liksom. Ja. Överlägset. Har jag rätt i att påstå att du är Djurgårdssupporter? Nej, jag var ju. Jag spelade i Djurgården tills jag var jag då, 13 kanske. Och sen platsade jag verkligen inte där längre. Och gick till Värtan, en liten fin Stockholmsklubb. Hjorthagen som hemmaplan. Men sen gick jag inte så mycket. Sen jobbade jag med Premier League rätt länge. Och sen när man började jobba med det, då var det så här... Ja. Man lär känna folk i alla lag. Det lag som jag har känt flest i de senaste åren är IFK Göteborg. Eftersom jag känner både Stare och Pontus Farnerud och Kenneth Andersson och liksom, yes. Ja, så då följer man ju dem närmare. Sen så länge Bojan spelade i AIK så hade man ju en kontakt med dem. Andreas Johansson i Halmstad har jag ju känt i 20 år i och med att han har spelat så jävla länge. Samma med Haglund, han började ungefär när jag började, så våra karriärer har gått parallellt hela tiden. Så man har massa, det är inte kompisar, men de är nästan arbetskollegor på något sätt. Fast vi jobbar på varsin sida om det och alla har en jättebra förståelse för det, liksom, att var gränserna går. Ja. Om man träffar någon och umgås sådär, så då pratar man inte fotboll. Nej, nej. Alltså lite så, jag känner folk som är agenter och jag känner folk som är scouter och sånt där, och behöver då någon prata om någonting och man förstår att det är någon som ringer, då får man ju gå. Alltså du kan inte sitta och chippa in liksom. Så att alla förstår var de gränserna går. Låter som att Jonas kan ju uppdatera vår gästlista i alla fall. Du menar om det finns några nummer i den här? Ja, nej, men det gör det. Det hade varit kul. Men Djurgården, när de torskar med häcken och sånt, det gör inte ont på något sätt. Nej, det blir mig inte ett smack. Jag är väldigt ofta när jag sitter och tittar på matcherna. Det här är ju det konstigaste. Och så här har det varit hela... Sen jag började så är det att man är ju ganska inne i matchen. Och så om man kommenterar den till exempel, så avslutar man och så tittar man på highlights. Och så när liksom precis i det ögonblicket man vet att man är klar. Det är så här, vad fan blev det i matchen? Alltså man är inne i ett jobbmode. Ja. Och jag har ju precis sagt vad det blev i matchen. Jag har ju tittat på hela matchen, jag har ju inte fel liksom. Jag vet ju uppenbarligen vad det blev. Men direkt när man stänger av, då är det så här, fan. Var det jämnt det där? Jo, men det var ganska jämn match här. Alltså, det är som att man är två olika personer på något sätt.
Men det huvudet, eller vad ska man säga? Sändningshuvudet. Ja, det sändningshuvudet kan man ju inte ha när man ser en vanlig match på plats. Ja, fast då har när du inte jobbar med det. Ja, fast då tänker jag på annat. Alltså, jag är så jobbskadad, så jag njuter inte av fotboll alls. Oj, det är ju extremt deppigt. Ja, det är faktiskt trist. Det enda som jag kan titta på utan att tänka på det är ju när det är, om jag inte jobbar på ett mästerskap till exempel. Okej. Okay. Då kan jag ändå sitta och känna att jag hejar på Sverige. Ja. Men nu när det var Qatar, det var det första vi skrev. Vi har en grupp, några stycken. En som jobbar på SVT, en på Fyran. Och, ja, lite sådär. Ja, gamla kollegor som har hamnat på olika ställen. Och då tänkte jag på det, för när det var öppningsmatchen i Qatar. Det första vi skickade i den där gruppen är bara, snygg grafik. Mm-hmm. Liksom direkt in på, liksom, ni ser ni grafiken så här. Ja, kolla, yes. De jobbar mer än så. Så sitter jag alltså bara och tittar på de tv-mässiga sakerna. Jag kommer knappt ihåg vad det var för match. Liksom. Men däremot Ecuador-Qatar. Ja, den supermatchen. Jävla dålig. Men då sitter man och tittar på de sakerna. Eller hur studion, de sitter på rad, de har stolar. Det är jättestor skillnad i en studio om du sitter med stolar eller står. Alltså allt sånt där. Så man sitter ju och är så miljöskadad och jobbskadad att det är... Nej, det är tråkigt. Ja, det låter enkelt. Ju väldigt tråkigt. Men så jag engagerade ju i båda mina söners fotboll. Det är kul, för då är det ju inte, då är det fotboll. Mm. Då hejar jag ju på deras lag. Ja. Men annars är det... Nej, det är blankt alltså. Ja, men det är ju alltså, för jag ska inte säga att jag har den typen av skada, men jag har ju också, när man kollar på fotboll med en pool eller vad det är, de fokuserar på bollen och matchen och spelarna. Mm. Jag kanske kollar på ett spelmönster och så förklarar jag varför det gick till på det sättet, och de bara håll käften och titta på matchen istället. Alltså det där. Ja, men jag förstår precis det där. Och det som är roligt då när man ska jobba med det, det är ju att du ska faktiskt kunna beskriva det någorlunda för dig. Som tittar på kanske de mer övergripande spelmönstren, eller så, vad händer med det taktiska, ligger de lite lågt nu eller är de långa, alltså så alla sådana saker. Och så för de som inte bryr sig, som min morsa, som är jätteengagerad i fotboll men skiter ju i om det är, byter från 3-5-2 till 5-4-1 liksom. Yes. Men vill ha känslan och stämningen, de måste du också prata till. Mm. Så där någonstans emellan ska man ju försöka. Man ska ju försöka vara så relevant som möjligt för så många som möjligt. Och sen hur man gör den avvägningen. Ja, det är ju faktiskt väldigt mycket egen känsla. Och sen så beroende på var man är. På SVT måste du kanske prata lite mer till basic-tittarna. Just det, ja. Och om du gör Ascoli Siena i Italien, yes, då vet du att de som kollar på det här, de kan det här. Alltså, då behöver du inte förklara offside-regeln. Nej, det är skönt för Svaneman när han ska ta då kan han sitta och köra sina uttryck. Men det är i och för sig också intressant. Kan du se på siluetten, på sättet spelarna rör sig på, att det där är den? För att för många, ibland så många kommentatorer kan ju ibland blanda ihop. Kanske för att de har liknande, samma fotbollsskor på sig, likadana fotbollsskor på sig, ser ungefär lika långa ut, är ungefär samma hårfrisyr och allt det där. Jag vet vad du menar. Det finns ju en superbra hjälpmedel, det är att de har en siffra på ryggen. Alltså, den är bra men att om du sitter på, nu gör jag inte det, men om man sitter på Camp Nou, högst upp på pressläktaren där, då ser du inte någonting. Det ser inte så bra, men däremot så ska du veta hur de spelar då. Mm. Alltså, man vet ju vilken position de har och vem det är som brukar gå i djupled. Och, visst, ibland när de är lika, då tittar du färgglada skor, absolut. Mm. Sen finns alltså, det är alltid något kännetecken, sådär. Men de två som jag förväxlade oftast, det här är ju så konstigt också, är ju inte dugg lika utseendemässigt, men hade någonting i sitt kroppsspråk just som var väldigt, väldigt snarlikt. Spelade inte på samma position, ingenting. Nej, okay. Och det var alltså Kieran Dyer och Alan Shearer. Oj! Det är jättekonstigt, för de hade något rörelsemönster som var, alltså möjligen att det var i någon vändning eller någonting. Uh-huh. Och då är ändå så här, Alan Shearer är vit och Kieran Dyer är svart, men det var liksom snabbt på tvn. Så kunde det vara någonting som man liksom, Dyer, nej det är Shearer. Är det inte lite olika på storleken på de två? Eller är de inte ungefär jättemycket, nej, okay, liksom. Inte så att du kan se det på tvn, nej. Sådär. Inte så att du ser det så. Ja. Annars så skulle jag säga att det nej, det ger sig. Sen är det ju naturligtvis Simon och Samuel Gustafsson. Ja, den är tuff. Då får man kämpa liksom. Ansiktsbild, det är bra. Den ena har en lagkaptensbindel på sig. Det har de löst jäkligt bra. Ja, schysst. Alltså. Ja, de är hyggliga där. Vad ska man, ja, just det, det med Svenska Cupen. Jag har ju tagit mig den kunskapen att jag,
av mer erfarna när det kommer till svensk fotboll än mig, att man absolut inte ska lita någonting på Svenska Cupen när du väl ska tippa eller när du väl ska se fram emot den allsvenska starten. Helt är du sitter i samma båt. Inte ens en procentuell jo, från kvartsfinalen och framåt kan du dra växlar av det. Okay. Men i gruppspelet absolut inte. Det är ju bara att titta på grupperna här. Det Häcken hade alltså Halmstad hemma, eller hur? Det ska de ju ta. Mm. Och det gjorde de hur lätt som helst. Och sen så alltså Trollhättan och J Södra. Yes. Ja. Vad tror de ska hända? Det är klart de kommer vinna det. Det är liksom, yes. Gör de inte det, det är ju katastrof. Samma sak var det med Djurgården. Verkligen samma sak med Hammarby. Neråt. Kalmar ska jogga hem det där, gjorde det. AIK, liten miss i början där, tar resten, inga problem. Och så vidare, och så vidare. Malmö var väl lite trögare än vad man trodde och sådär. Så det, nej, man ska inte dra några stora växlar utav men det där. Ett lag som Mjällby till exempel, då dras ju stora växlar. Ja, jag vet, men de ska ju verkligen vara bättre än Oskarshamn. Absolut, men ja. Nu är de i final. Ja, de har gjort det jättebra. Ja. Jättebra. Men det påverkar inte ditt allsvenska tips någonting? Ingenting. Nej. Det vi ska... Ta ditt allsvenska tips. Jaha, var har vi det då? Jag vet inte. Finns det någonstans att hitta? Ja, men det kan nog göra. Annars har jag det faktiskt i mobilen. För jag... Du kanske kan skicka den till oss sen så... Ja, jag kan göra det. Jag gör lägger vi upp samma den på sak. Skärmen i redigeringen sen. Ja, jag tippar ju direkt när kvalmatchen är klar. Okej. Okay. I november liksom. Mm-hmm. Så bara, nästa år går det så här. Sen skiter jag i, alltså man har ju fel ändå. Okej. Okay. Ja, men det är... Så jag, det här tippade jag, vad kan det vara? 14 november eller något sånt där. Okej. Okay. Och då här står det faktiskt köp mjölk, det är helt otroligt. Som om jag skulle kunna glömma det. Fan har vi det där, Allsvenskan 2023. Ja, nej men den står jag för, tycker jag. Okej. Okay. På ett hyfsat sätt. Kör då. Malmö vinner. Yes. AIK kommer tvåa. Djurgården kommer trea. Elfsborg kommer fyra. Ja, det här kanske. Norrköpings är inte så bra, men jag har faktiskt de femma. Okay. Bayern sexa, Häcken sjua. Oj, oj, oj. Ja. Blåvitt åtta, sen Mjällby. Och så i botten då. Då kommer Sirius, Degerfors och Kalmar att klara sig. Halmstad undviker kval precis, för på kval hamnar Varberg och ur åker Värnamo och Brommapojkarna. Okej. Okay. Det är inte så mycket som har ändrats sen dess. Vad var det, ska vi se, uppstartsträffens... har jag här uppe. Ja, just det. De har ju aldrig haft rätt heller. Nej, nej. Så här ser den ut. Ja. Jag har också Djurgården som favorittippade. Mm-hmm. Du har, Gabbe? Häcken. Ja. Så ja. Vilka är det förresten som röstar på de här på uppstartsträffen? Det är väl alla, man får sådana mentometer. Du också? Knappar. Nej, du jag satt och gjorde intervjuer. Så vi, okay. Jag såg faktiskt inte en sekund av själva, nej. Av själva programmet uppe på scenen. Nej. Utan jag intervjuade massa tränare. Men det där är väl liksom en rimlig, generisk tippning. Inget konstigt i den. Vad skiljer det med? AIK är långt ner och Elfsborg är långt ner i jämförelse med din. Ja, liksom femma mot tvåa, det är ju ingen skäl. Det är ju det som är grejen. Det är 8-9 topplag, eller faktiskt, som kan drömma och tro på topp 3. Och då är det 6 utav dem som kommer bli jättebesvikna. Så att om AIK kommer femma, så är det fortfarande... Det är ju liksom, det är inte konstigt. Nej. Däremot så är de ju besvikna. Det är samma sak med Elfsborg. Om de kommer sexa, då kommer de vara lite besvikna. Alltså. Ja. Så att det är... Ja, alla på över halvan har ju vid en lyckträff en rimlig chans att komma topp 3. Kalmar kom 4 förra året. Jämnare än någonsin? Nej, verkligen inte. Det är eller topp, det är topp senaste 8. 10 åren då? Ja, nej, absolut inte. Det är 3-4 lag som kan vinna SM-guld. Mm-hmm. Och det har det väl varit tidigare också. Så det är ungefär samma, men däremot är det väldigt tydligt att det finns en topp 8 och en botten 8. När var det så pass jämnt då, när man kan... Säga att det, var det där jämnast. Var det... Ja, men det var ju jäkligt jämnt. Vilket år var det? Alla kunde, det kunde vara tre olika. Det var när Djurgården vann, va? 2019. När det var tre lag som kunde vinna in i sista omgången. Just det. Det är ju kul ändå. Ja. Mm. Det var Bayern och Malmö också. Just det, det är ju kul. Men liksom jämnt över hela serien, det vet jag inte när det var jämnt. Nej, liksom. Om man jämför Djurgården och Brommapojkarna som är första matchen då, ja, som precis. Du ska jobba på, ja. Det känns inte så jämnt inför. Nej, men däremot så vet jag ju att Djurgården har förlorat just premiärer på hemmaplan mot Brommapojkarna förut. Joakim Rönnemo gjorde mål, va? Tror jag. Och Albin Ekdal gjorde väl sin första okay. match. Ja, just det. Och sen har Djurgården förlorat hemma mot Brommapojkarna i Allsvenskan även efter det. Mm-hmm.
Så att ja, du är förberedd, det har jag ju. Ja, men det här det, jag jobbade på dem, så ja. Att det kommer jag ihåg. Ska vi ta lite VAR då? Ja, absolut. Var befinner vi oss i VAR-frågan just nu? Jag såg att Carl-Erik Nilsson uttalade sig nu när han ska avgå att han är för. Det var lite fel, kunde jag ju sagt lite tidigare. Sådär, lite, jobbat in det lite tidigare ändå. Här har ja, där har du den. Du ser, du är förberedd. Jag tror ju att det kommer att införas. Kanske inte, eller det kommer att införas. Jag är helt hundra på det. Mm. Har du en gissning på när? Beror väl på hur mycket det stretas emot och hur mycket vikt man lägger vid att många föreningar säger att de ska försöka jobba mot VAR, men det är inte liksom klubbarna som bestämmer det. Nej. De kan vara med och ha en åsikt i liksom representantskapet och allt sånt där, men och det vanliga är ju också att när det blir frågor som gäller just elitklubbarna, ja. Då brukar man rådfråga dem. Mm. Men det finns massa andra intressenter i det här. Mm. Så att det är inte liksom att bara för att, nu hittar jag på ett lag då, Kalmar, bara för att de 60% av medlemmarna i Kalmar röstar för att VAR inte ska införa i svensk fotboll, så är det inte så att de har röstat mot VAR. Nej, det är inte deras grej att göra det. Däremot kan de göra sin röst hörd. Och det är, jag tycker det är jäkligt roligt med VAR-motståndet. Okej. Okay. Är det friktionen du gillar då? Eller? Ja, dels det. Men också att det blir ju... Det är ju liksom vår... Det är en USP vi har just nu. Unique selling point. Mm-hmm. Att det inte finns. Jag är ju för idén med VAR. Från början. Liksom, mm. Se till att det blir fler korrekta domslut och missa de uppenbara handsen. Det är ju en svensk fel att VAR finns. Just det, ja. Martin Hansson. Mm. Mm. För det var ju Frankrike-Irland, va? Henri tar ja, med handen det. Ja, det och Irland. Skickar ut Irland från ett mästerskap i sista kvalmatchen. Så det var där diskussionerna började? Det var då, nej, diskussionerna fanns sedan tidigare. Man hade ju hållit på med Hawkeye i tennis, man hade pratat, men där blev det ju en sån jättestor sak. Sen så blev det ju inte mindre av att Ronaldo la en boll över mållinjen mot Serbien, tror jag. Just det, ja. Ja. Som ju är inne, mm. men, och där Portugal inte heller går vidare på grund av det. Yes. Och då är det för stora saker. Mm. Det är liksom för stora grejer yes. för att missa ett land. Alltså, då pratar vi liksom miljarders kronor som går åt fel håll. Stora varumärket Ronaldo kan missa ett mästerskap. Liksom. Det är inte... då blir det sådär. Yes. Så det är inte konstigt att diskussionen kom. Och själva idén är bra. Alltså just så här, Goal-line technology tycker jag är... Det är en no-brainer, det är väl jättebra. Det är väl bara en gång jag kan minnas att den någonsin haft fel. Det var Sheffield United Aston Villa i en Premier League-match när bollen var typ 2 meter inne. Okej, okay, och det funkade inte. Den funkade inte. Klockan funkade inte den gången. Nej, okej. Okay. Den liksom, den är väl bra. För den är ju så antingen eller. Den är svart eller vit. Mm. Problemet kommer ju till när det är då offside med en tånagel. Eller om det är en offside på någon som påverkar spelet, håller han på och skymmer målvakten, är han tillräckligt involverad? Ja, men då är det bedömningsfrågor. Yes. Och då blir det naturligtvis lurigare. Det är därför det funkar så bra i tennis. Mm. Är bollen inne? Ja eller nej? Mm. Det är inte så att någon kan tolka, men den är, vi säger att den är inne, liksom, fast den är ute. Mm. Det går ju inte. Nej. Och det har ju funnits ett par situationer nu i kuppen till exempel, då, som när Erabi avgör derbyt. Yes, det målet ska ju dömas bort. Det ska dömas bort. Det är alltså 100% yes. enligt reglerna. Yes. För den tar på handen innan mål. Och då spelar det ingen roll om det är medvetet eller någonting. Så liksom, det skulle dömts bort. Sen får ju Hammarby sitt bortdömda borta mot Mjällby. Mm. Istället. Och den är ju så här, ja, alltså påverkar spelen när skottet inte ens går igenom. Mm. Går ut till en ny situation. Ska den offsiden som var tidigare, ska den bedömas enligt det? Säkerligen finns det så här, det är upp till domaren att bedöma. Han är ju offside. Men liksom, påverkar man spelet om skottet inte ens går igenom? Mm. Det är tvek. Ja, tvek. Så där, då blir det så här. Ja, men hade VAR gått in där, då kanske de hade ändrat det också. Mm. Då hade vi haft helt andra. Dels hade Hammarby kanske aldrig ens kommit till den där kvartsfinalen. Men om de nu, eller till semifinalen. Mm. Men om de nu väl kom till semifinalen, då kanske de skulle gått till finalen. Alltså, det blir ju så här. Och det är ju en jätteskillnad. Yes. Det är en jätteskillnad. Mm. Så att grunden med att det ska vara så rättvist och så rätt
som möjligt är ju bra. Ja. Det är ju bara att liksom, tillämpningen av det funkar ju absolut inte. Nu funkar det ganska bra i VM. Men Premier League är ju så att jag... Det är nog också en anledning till att jag tittar mindre på det. Ja. Jo, men så är det, för så Premier League är det för funkar inte. Liksom. Det funkar inte. Tyskarna är mycket bättre. Mm. Så att jag undrar också, det blir en annan diskussion. Så här, men om vi hade varit... Om svenskarnas andra liga hade varit Bundesliga. Mm. Som det är i Danmark till exempel. De tittar ju mer på tysk fotboll än på engelsk. Yes. Där funkar ju VAR mycket, mycket bättre. Mm. Mycket, mycket bättre. Om man hade, om då liksom den generella opinionen hade varit mer för... Just det. Än vad det är nu. Italien tycker jag också är jobbig. Alltså, fan vad de håller på hela tiden. Så det är möjligt. Och det är ju de två största ligorna skulle jag säga i Sverige. Liksom internationella. Men så. Italien blir lite roligt. För där blir de så extremt upprörda. Det är inte som i Premier League. Där blir de bara irriterade. Ja, i Serie A då blir det liksom... De blir mer upprörda. Liksom, ja. Två felaktiga domslut. Exakt. Ja. Så att... Jag tycker att det är rätt skönt att det inte införs i Sverige. Ja. Plus att det finns något känslomässigt i liksom en varbuss på Varberg Energi Arena, liksom. Påskbergsvallen. Det känns konstigt. I England är den väl stationär enbart i London? Ja, väl? Ja men det, du måste ju ändå ha kamerasystem. Det är ju de som är så dyra. Alltså, att du ska hålla på och sätta upp sådana saker på Grimsta. Ja, jo, exakt. Men det är samma princip då att det skulle funka i Sverige som det gör i England. Men alltså antalet kameror kanske skulle vara färre, men du behöver ju ha en ganska stor mängd kameror på de givna positionerna. Ja. Och det är liksom, det är ingen liten grej. Nej. Det är ju en jättestor grej. Det finns väl säkert några företag som jobbar med det här. Mm. Så de använder ju inte TV-produktionens kameror. De tar ju in TV-produktionen, men de har ju även då egna för att kunna bedöma offside och för att kunna dra de här linjerna med något system. Linjal som man har. Det var väl Carl-Erik Nilsson sa ju i den här intervjun, jag lyssnade på den, att han väldigt så här otydligt, men att man kan göra den bättre än vad den används i Premier League idag. Det men kan man absolut göra. Men på vilket sätt säger han inte? Nej. Och då så här, vad skulle man då kunna teoretiskt sett kunna säga? Jag tycker att det ska användas mindre. Det används alldeles för mycket. Mm. Men samtidigt förstår jag argumentet i att om vi har VAR och kan liksom bedöma att det här var ett felaktigt domslut. Ja. Då varför ska man låta bli? Mm. Det är ju rimligt, men för att behålla liksom flowet i spel och liksom inte titta hela tiden på varenda jävla liten grej. Nej, men då kanske man ska liksom skita i det. Så att det får finnas... Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte vad lösningen skulle kunna vara, men att man skulle kunna överklaga 3 gånger i en match. Eller något sånt där. Mm. Alltså att för det finns ju också som challenge i hockey. Men ja, svårt. Jättesvårt. Men du är väl för... Jag har hört dig säga att du förvarade sen tidigare i alla fall. Ja, jag är för idén med VAR, men jag är emot att införa sig i Allsvenskan. Okej. Okay. Ja. Har du ändrats på den punkten? Har du haft förvar i Allsvenskan tidigare? Nej, jag har varit för VAR överhuvudtaget. Jag tycker liksom det ska vara... Det är jättebra. Men det ska vara ett korrekt VAR och ett felaktigt VAR som det är nu. Och särskilt i Premier League. Mm. Det ska ju inte vara där. Det förstör ju. Mm. Så innan man har... liksom hittat rätt arbetssätt, och det har de inte gjort än. Nej. Varför ska det finnas då? Nej, absolut inte. Nej. Så att på ett sätt är det skönt att Sverige för en gångs skull inte liksom ska vara först. Vi ska ju alltid testa saker så här, men vi tar det och så blir det fel hur länge som helst. Nu står ju vi utanför. Håll på ni andra. Yes. Det kanske tar 10 år till. Mm. Men liksom innan det sitter, till slut när det sitter, ja men vi, men då kommer det bli så. Det vi, kommer ju bli. Vi i Sverige testas ju av FIFA, vi och Italien och något annat land med nya offside-regeln i pojk och flick. Mm. Så där är vi först i alla fall. Mm, men det är också att det var säkert så här, att det var nog någon grej för att få in någon i representantskapet. Kan inte ni ta den? Det hade ju påverkat VAR-besluten också, hur vi drar offside-linjerna. Det är ju bra om vi har samma offside-regel, kanske. Ja. Mm. Är det för den nya offside-regeln? Det var väl Wenger som höll på att pyssla med den först? Ja, precis. Jag undrar om inte han är inblandad. Han sitter väl i någon utredningsgrupp. Någon kommitté sitter han i. Ja, någon kommitté. Nej, fan. Nej. Man drar fördelar som det anfallande laget med den nya regeln. Ja, precis. Det måste vara luft emellan. Yes. Ja, istället för tvärtom. Mm. Liksom. Jo, men det är klart att det kan bli mer offensivt. Det är ju mer positivt för det anfallande laget. Kan bli fler mål. Det kan bli fler mål. Så det är
om man gillar sånt så kan man ju stå för det. Sen hade vi ju Glenn Riddersholm också som hade sin kommentar om att det var 30% som röstade för VAR under den här uppstartsträffen. Men, utav vilka? Det stod 30% om en... Det var väl så här en anonym där, omröstning. Det står inte... Alla på plats. Ja. Ja, det är ju mestadels journalister. Ja. Och då är han kritisk. Eller journalister och mediamänniskor och poddar och whatever. Men då är frustrationen i hans fall då att det är så många som är för i det tysta. Ja. Då att det är i offentligheten, då är det bara emot hela tiden och det är så dåligt med VAR. Mm. Det är väl ett stort problem det också. Det skulle jag säga. Och jag håller med honom i det. Ja. Alltså, för när det pratas om det utan att en kamera är på eller att det är andra representanter där som kanske är från någon grupp som är väldigt mot VAR, så skulle jag bedöma att den överlägsna majoriteten av spelare och tränare och folk som jobbar inom fotbollen, med fotbollen, alltså som aktiva, är jätteför. Okej. Okay. Ja. Men det kommer ju inte ut. Nej, för att det är ju stor del är väl att göra fansen nöjda. Ja. Det är liksom. Mm. Så där är en stor skillnad. Och domarna vet man ju redan, de är ju förvara allihop. Jag kan tänka mig att varenda kassör och sportchef och whatever i klubbarna, de är för. För de vill inte bli av med liksom 20 miljoner budget på att de åker ur på ett felaktigt domslut. Mm. Det liksom ligger i deras intresse. Mm. Men hur kan man övertyga fans? Så att man är för VAR och så här. Eller är det en omöjlighet kanske? Nej, jag tror ju att det kommer bli så här. Och det blir väl verkligen en grej för nästa ordförande i fotbollförbundet. Det är ju de som avgör det. Ja. Det är ju en fotbollförbundet-fråga. Även om SEF liksom är med och har röster i det hela. Men om det blir Lars-Christer Olsson eller om det blir Reinfeldt så kommer de ju vara tvungna att ta ett beslut i det här. Och jag tror att det slutar med att det blir. Ja. Det blir VAR. Mm. Sa du nu vilket år du trodde? Nej, det sa jag nog inte. Nej. Men jag tror att det är om... Vad är det för år nu? Eller får jag säga. 2023? Alltså, ja, men säg till säsongen 2028 är jag hyfsat övertygad om att vi har VAR. Om 5 år. Okej. Okay. Ja, får vi se. Du har ju tippat... Jag har tippat fel för. Ja, vad var det? Hammarby skulle vara i Champions League. Ja, det var ju fan ingen dum gissning. De var nära Europa League, eller Conference League. Fast de var inte Champions League i alla fall. De borde ha haft möjlighet. De borde ha kunnat göra det. Ja, jo. Mm. Men, så det är mer att de inte har gjort... Jag har rätt, men de har spelat för. Sa du inte att du skulle radera den tweeten? Den nej, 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 den är kvar. Den blir jag påminn om hela tiden. Är det ja, den kommer folk och säger nej, det hade du fel. Ja, sorry att jag tog upp den igen. Nej, nej, men det är kul. För jag har sett väldigt många andra som har haft så här, rätt med 5-års profetior som är lite spetsiga. Okej. Okay. Ingen har det. Nej, nej. Så att det är liksom... Och det är samma med tipset nu. Nu kommer folk säga så här, men du har Häcken 7a. Hur fan kan du ha Häcken 7a? Ja, förra året hade väl de flesta Malmö som mästare. De kom 7a. Mm-hmm. Mm. Så att liksom skit händer. Och för ett par år sedan var det väl när man hade Häcken som en av favoriterna så kom med Andreas Alm. Ja, då kom de nästan ur. Alltså, ja. Totalt fiasko. Så att... Haveri. Så att sånt händer. Och det är ju alltid ett eller två lag som överraskar negativt. Det är alltid ett eller två lag som överraskar positivt. Så ska man liksom, om du bara tippar dem efter storlek på klubb liksom. Ja. Då kommer du ju ha fel också. Det är inte så roligt tips. Nej, framförallt så blir det ju aldrig. Nej. Nej, utan det är ju något. Nu stack Kalmar upp förra året, Häcken, Värnamo var bättre än väntat och så var Norrköping mycket sämre och liksom, det kommer ju vara något lag som klappar igenom i år också. Ska vi avsluta med lite kategorier? Så ja, hur klar. De kategori C. Ja, jag har sett några korta klipp på Discovery. Du har ju några som du har svarat på. Men du kanske har ändrat det också i någon fråga. Ja, det kan jag ju. Men vi kan ju slänga upp tabellen igen som du tippar. Vinnare och vilka som åker ut. Det var mina första, men då slänger vi upp så vi vet. Malmö vinner och Värnamo och BP åker ur. Yes. Mm. Skytteliga vinnare. Samma Godos. Jag vet hur du svarade i Discovery. Ja, jag vet. Då svarade Isak Kiese Thelin. Aha. Okej. Okay. Ja, men varför? Blir det Godos. Varför har du... För jag tror att han spelar i Allsvenskan. Och då kommer han vinna. Vilket lag då? I Malmö FF. Är det på... Ja, just, du har sett det nu att Toraj har brytit med Malmö. Det visste jag. Det kom ut nu. Eller för 8 minuter sedan när vi spelade in det. Ja, visste jag för 9 minuter. Ah, säkert.
Så du tror att han tar över den positionen då i Malmö? Tror och tror. Oj, oj, oj. Nej, men det kan nog... Har du läst någonting nu? Nej, men det är väl klart. Samma Godos måste ju vara hög. Det här är nackdelen med att spela in innan deadline day. Visst är det kul. Men okej. Okay, men det är också nackdelen med att tippa innan deadline day. Ja, det är, så ja. Är det absolut. Mm. Men okej, okay, Samma Godos. Jag tror Samma Godos spelar i Malmö FF 2023 och då tror jag att han vinner skytteligen. Jag fick en hel blackout där. Bara, vilket jävla lag. Drr, så snurr runt. Det var kul, ja. Bra, nu såg jag ut som en idiot också. Assistkung. Det är för lätt att bara säga att det blir Besara, men han ligger ju fan bra till alltså. Men jag säger Simon Gustafsson. Okay. Simon alltså, inte sån. Simon. Yes. Mm. Poängkung. Simon kommer lägga straffarna och så gör han 7 plus 14. Och han vinner poängligan också. Okej. Okay. Mm. Och då är det så här, vad har vi annars då på poäng och assistkungar? Vi har Mange Eriksson, vi har... Alltså, kör mycket fasta och lägger fram lite. Fischer kommer att vara där uppe. Finns ju, det är ju så, men förra året så tror jag ingen hade tippat på Jeremejeff och ingen hade tippat på Antonsson. Så att det är samma sak där. Det kan ju dyka upp precis vad som helst kan dyka upp. Kan man sen utsticka som så här, de som man inte riktigt har koll på, de här i Malmö till exempel, där kan ju poängen delas ut. Men om säger att Taha får igång det. Jag tror inte han gör så många. Det tror jag inte. Nej. Nej. Tror du blir? Jag känner ju Taha lite. Det är så här, går från Helsingborg som bara torskar allt. Mm. Och det ska ju passa honom mycket bättre. Det här förstås. Ja. Men vad tror du om hans utveckling den här säsongen? Eller kommer det bli till slut att, som många också har jag sett tippat, att det blir för mycket dribblingar och till slut ingen effektivitet alls? Men han har ju en tränare nu som bör gilla det där. Och liksom vet att det är det han vill få ut utav honom. Och istället för att börja väldigt mycket längre ner i plan som han gjorde i Helsingborg, så kommer han få börja mycket högre upp. De kommer ha mer boll, de kommer ha fler möjligheter att göra sånt där. Tyckte synd om Elias Djurgården. Ja, jobbigt. Första halvlek i alla fall. Det kan man säga. Nej, men han kommer ju vara bra. Jag tror inte han startar alla matcher. Han kanske startar hälften, knappt. För nu har han startat alla cupmatcher. Ja, men det är en jäkla massa spelare alltså. Och det kommer passa ibland och ibland kommer det inte passa. Nu tog jag bara honom för att jag känner honom, men vem är det som skulle kunna hota i poäng eller assist i Malmö att du har de som vinner? AC kommer ju göra många poäng om han spelar hela tiden. Man utgår ju alltid från att man kan inte sitta och tippa så här. Nej, men jag tror han blir skadad i omgång 7. Det är röda kort i och för sig, man kan nästan garantera att AC har. Ja, ett i alla fall kommer han på. Men han kommer ju ligga runt 15-20 poäng eftersom han gör det. Det, liksom, det ingår i hela konceptet Anders Christiansen. Men de har rätt många där framme som kan chippa in med sådär 7-8. Det fördelas kanske lite mer i Malmö. Lite mer så. Men att de har många, och det kan man vinna på också. Det är inte alltid som liksom laget som vinner guld har skyttekungen. Långt ifrån. Ja. Så att, Årets unga spelare. Ja, här säger jag alltid samma. Jack Cooper Love i Elfsborg. Han var Skövde förra året. Skövde förra året, utlånad, gjorde mål. Otroligt mycket mål. Jättemycket mål. Ja. Och såg honom i träningsmatcher förra säsongen och gillade honom. Mm. Kom han tillbaka till Allsvenskan i slutet på förra säsongen? Eller? Nej, jag tror han körde Skövde hela ut här. Nu, sen är det ju, där är det ju också en enorm konkurrens i Elfsborg. De har ju så många anfallsspelare så det liknar ingenting. Nej. Men jag tänker att det blir någon liten röra där. Och att han har ju en egenskap som är härlig. Det är ju ingen otrolig fotbollsspelare. Det är liksom inte att han är briljant på någonting. Men han gör mål. Mm. Men vad, han springer fram och gör mål. Vad är det för ålder på honom? Kan han vara 20? Ska jag kolla? Ja, kolla. Kan det vara 0-3 eller 0-2 kanske? För det är ju känsligt också när var man ska dra gränsen på unga spelare. Ja, 0-1. December 0. Sen 0-1. Så han fyller 22. Han är 21 nu. Fyller 22 efter säsongen. Okej. 21 hela året. Ja, men då är man ju ung. För det är så här, Raheem Sterling är fortfarande ung. Ja, jag vet. Vissa så här, unga löften. Gary Neville har ju kallat Harry Maguire ung också. Det tycker jag är så jävla kul. Så vad drar du gränsen på unga spelare? Var nyfiken. Ja, men det är nog 21, tror jag. 21. Det är för att det är så här, U21 sitter i skallen. Okej. Okay. Ja. Så att liksom när den sekunden du fyller 22, då är du inte ung längre. Eller du är ju ung, men du ska fan vara etablerad. Okay. Har du inte fått ett genombrott då får du det snabbare på. Yes. Så kan vi säga. Årets flopp. Och då kan det både vara, vi kan ju dela in det. Mm.
spelare slash tränare och sen lag. Så vi har två olika där. Jag tror ju att Kalmar... sen är frågan om det är en flopp. De kommer inte bli fyra igen. Nej, det är hur de överlever utan Rydström, såklart. Ja. Men sen är frågan om det är en flopp. Att de blir högst troligen sämre placeringsmässigt. Mm. Det kanske är så att de blir 8-9 om vi låtsas det. Mm. Då är det rimligt. Yes. Med den truppen och med ny tränare och allting. Så det är, liksom, det är ju ingen flopp i sig. Men blir det 4-5 platser sämre än vad det var året innan, så är det ändå något dåligt. Yes. Så att jag tror att Kalmar minst kommer att vara mer rimligt placerade. Okej, okay. Det är laget som är floppen då. Det, alltså du det har laget. Göteborg där, du har Norrköping ja, men då, där. Göteborg, om de kommer 8 i år, då har de till och med gjort det bra. Okej. Okay. Ja, de kan nog ligga någon placering längre ner, som det känns nu. Jag vet, kommer inte ihåg vad jag tippade dem. Jag tippar dem väl 8 bara för att man inte gör det. Ja. Jajamän. Yes. Ja. Mm. Men okej, okay. Och så spelare slash tränare floppar. Det är jävligt taskigt i och för sig, men det... Man kan ju ta någon som har lite mer att bevisa och sånt där. Ja. Som skulle behöva trycka till lite grann. Jag ser en spelare som är lite orolig för. Ja. Uddenäs, Häcken. Började ju så jäkla bra. Verkligen. Han var ju... Och sen så har det ju bara kommit in andra spelare som liksom levererat otroligt bra. Mm. Med Sadik. Och nu Sonko också. Yes. Som liksom kommer in på den positionen. Så plötsligt är han inte etta och kanske inte ens tvåa på sin position. Så en, ska vi säga, en, att han inte får spela så mycket i Häcken och så blir han utlånad någonstans i sommar. Okej, okay. Och så går det inget och bra sen, jo, fast där kan det nog gå bra. Okay. Men liksom här i inledningen så är det ju ett namn som man bara fan, Uddenäs har de också. Jävlar vad bra han var. Det var väl premiär mot AIK han var. Det var jättebra. Snurrade upp 81. Ja, och Jeremy gjorde hattrick. Just det. Ja. Årets genombrott. Ja, som inte är unga Jack Cooper Lööf. Då får man så här skilja på de två. Mm-hmm. Årets genombrott. Det kan ju också vara en gammal spelare. Ja, precis. Som ändå får ett genombrott. Årets genombrott. Får. Fan vad svårt. Oj, tystnaden nu. Yes. Nej, men det riktiga genombrottet till slut så att han blir lite mer household name i svensk fotboll blir Carl Gustafsson i Kalmar. Varför säger du det då? För att det är en jävla bra mittfältare. Och han kanske går då i sommar till någon annan allsvensk klubb. Och liksom då blir det... För hade han spelat med det han har gjort i Kalmar, hade han spelat i en Stockholmsklubb eller Malmö eller till och med Blåvitt, då hade det pratats om honom på ett annat sätt. Det känns ju många spelare i Allsvenskan tillhör det där facket som är otroligt bra fotbollsspelare men som få har koll på. Mm, det finns ju jättemånga. Hur många vilka skulle du placera högst upp i det facket? Som... Ja, men han är ju definitivt en av dem. Ja. Han är bra alltså. För det är många som fokuserar såklart på Stockholmsklubbarna, stora klubbarna. Det blir, det blir ju så, ja. Det är ingen konstigt. Nej. Det är ju som när man pratar om Sigurdsson i Norrköping. Ja. Det kanske är den allra bästa i hela. Där har du en till som får fem plus. Just det. Men uppmärksamheten han får totalt sett, medieutrymme är ju väldigt litet mot om han hade spelat i en av de ännu större klubbarna eller storstadsklubbarna. Så är det. Men du har... Så han är ju ett givet sånt namn. Ja. Men han går väl också i sommar högst troligen. Har du någon i de lagen som du tippar långt ner som du rankar väldigt högt? Du hade BP där, Värnamo där. Värnamo blir ju jätteintressanta där eftersom det är inte bara en spelare som har försvunnit. Utan det är ju även Tihi och Magashi. Som ju var de som uppenbart stack ut. Men Selkovic är ingen dum fotbollsspelare faktiskt. Honom gillar jag. Och jag gillar även Alexander Johansson i Mjällby som är ny från Varberg. Yes. Han gör sitt. Ja, men det finns alltid så här några, men sen så Sirius har ju ett par också. Men där är också jag tänker att de frågan är ju om Stensson spelar hela året. Till exempel i Sirius. De säljer ju alltid vidare okay, så att det liksom, ja, gör han ett okej halvår nu. Då går ju han den här naturliga rutten då, som går via Norrköping. Liksom, ja, det är ju så det funkar. Yes. Sirius till Norrköping bara. Tänkbart faktiskt. Ja. Och han är också en väldigt bra fotbollsspelare som jag gillar. För tal om Mjällby, är det
är det för uttjatat med tröjorna i kuppen de använder? Eller? Nej. Det, men jag gillar ju sånt. Jag såg att du uppskattade dem som fan. Jag gillar det och jag gillade AIKs och det de har hållit på med hur mycket som helst senaste åren. Och att det ger liksom lite hetta till det hela. Ja. Det tycker jag är kul. Det känns svårt att få tag på de tröjorna. Mjällbys. Alltså generellt såna här samlingströjor som man gärna tar. Där var snygga, men de kommer man aldrig få tag på. Det finns inte tillräckligt mycket exemplar. Men det är väl också det som är grejen att göra limited, så att det blir ett sug efter. Ja. Det är mycket roligare med en arena som tar 15 000 och är utsåld. Ja. Där du faktiskt måste kämpa för att få en biljett. Jo. Än som det är Borås där den tar 15, men det är 4 000 som vill gå. Det blir inte samma drag då. Nej, så är det. Så att det tycker jag om. Och jag gillar när de kör lite så här träningströjor. Blåvitt hade jättesnygga också. Ja. Som var kupptröjorna. Funkar alldeles utmärkt. Jag har ju blivit, eller gillar ju att ha projekt av där man samlar på grejer. Mm-hmm. Tröjor har ju börjat bli nu. Det är en dyr hobby alltså. Verkligen. Mm. Det slösade några lappar på det i förra helgen när jag spelade in där. Men det är, så här, då är det omöjligt också att få retro. Har du någon sån där fotbollssamling som du har? Jag körde också det ett tag där. När jag var i England mycket så var det ju, jag jobbade ju fram och tillbaka, så jag veckopendlade till England. Då har du ju tillgång till många klubbkoppar. Ja, precis. Och sen så fanns det ju, då fanns det också en sorts classic football store som var bra. Man kunde, finns det inte en i Manchester? Jo, det finns en på Deansgate i Manchester. Det finns en i London också. Ja. Mm. Och det, vad heter de? Heter de Classic Football Shop? Eller vad kan det heta? Classic Football Store? Ja, men väldigt så här generiskt, väldigt enkelt. Här väldigt vet bra. Du vad man får. Och de är ju superbra. De är ju härliga. De är gamla, begagnade eller liksom, ja, vad som dyker in. Och det är internationellt och det är långärmat och kortärmat och tredje ställ och sådär. Det är kul. Det är ingen extra du är stolt över att ha? Jag sket i det där efter ett tag. Det var inget. Däremot så tog vi väldigt länge om vi gjorde intervjuer med spelare. Mm. Så åkte vi och fixade en tröja och fick den signerad. Ah, okay. Ja, så att vi hade en samling. Men den gav jag bort, den samlingen. Okay. Mm. Till en O'Learys som en kompis hade, så han kunde rama in och ha. Ja, men det är ju schysst ju. Ja. Vad har sista på den tröjfronten? Det är kul. Om du skulle väl bara ta en tröja som du skulle ha i den ensam. I då. Världen? Ja, oj, historiskt. Vilket snyggast i världen. River Plate är snygg alltså. Fast det är ju hela rött, vitt och svart. Mm. Alltså den är ju bra jävla snygg. Sen är jag extremt förtjust i Sampdoria. Både Sampdoria och Genoa. Det måste ju vara det snyggaste derbyt i världen. Jo. Ja. De är bra. Det beror ju på i och för sig hur mycket reklam det är på dem numera. Mm, men liksom i grunden så är de enormt bra. Sen är holländarna inte så jävla dumma på tröjor ibland. Man gillar ju både Ajax och Feyenoord till exempel. Det är något snyggt med det där. Ja. Ajax är väl bra överlag på tröjor just. Ja, de har ju börjat med... Jag gillar ju alltid deras hemmatröjor, det är alltid enkelt och snyggt. Men deras bortatröjor har blivit lite för mycket mönster och craziness. Ja, det är lite svart körde och den grönt där med... och gult, allt ja, möjligt klotter. Men den sålde väl som fan. Säkert. Ja, men det är väl de klassiska där skulle jag säga. Jag kommer ihåg den där Ghana-tröjan VM 2014 som gick otroligt bra. Men också Nigerias VM 2018 som var precis. Otroligt populär. Ja, men det blir ju så att det dyker ju alltid upp någon som sticker ut. Ja. Sådär. Jag har väl tappat lite av det där att det ska vara viktigt för mig. Liksom. Ja. Däremot ser jag ju att om det är snyggt så är det snyggt. Ja. Den snyggaste svenska någonsin är ju en sån här limited edition tröja som AIK hade, en mörkgrå med gamla klubbloggan. Den tycker jag är så snygg. Den var väl hyfsat nyligen va? Kan det vara fyra, fem år sedan. Ja. Eller fem eller sex år sedan. Men den är ju så snyggt gjord så att det är, ja, jag kommer ihåg den. Den är löjligt bra. Riktigt löjligt bra. Sista kategorin då, om vi släpper aha. tröja. Årets skräll. Årets skräll blir ju... Eller jag kom på en till kategori. Okej då. Ja, men det blir ju så jävla många skrällar i år egentligen. Jag tror inte att det blir någon skräll i år. Ingen stor skräll. Okay. Nej, så det tråkiga är att det inte blir någon skräll i år. Årets skräll är att det inte blir någon skräll. Ja, det är ändå det. Årets skräll kanske är att det inte sparkas så många tränare då. Det var min nästa, första sparkade tränare. Nej, men jag tror inte att inte en enda. Jag vill inte att de ska sparka tränare. Nej, inte, det är ju för att med. Det är så ofta, så otroligt ofta som det är något annat som är problemet. Så jag tycker att det är den fegaste och dummaste lösningen. Enormt ofta.
Mm. Alltså det finns sportchefer som bör tänka på, det finns styrelser som behöver ta sitt ansvar och det finns spelare som behöver ta sitt ansvar i allt det där. Yes. Allting är liksom inte bara tränarens fel. Det är så jäkla enkelt att sparka tränare. Så jag säger att ingen tränare får sparken. Ingen skräll, ingen sparkad tränare. Nej. Det är en fint. Du kommer bara flyta på det här året. Ja, men jag tror det är väl lite en skräll, eller det beror på hur man känner liksom, men att Häcken då inte, jag tror att Häcken får problem. Mm. Av anledningen att det finns absolut ingenting som talar för att de får problem. Nej, det ser så jävla bra ut. Ja. De ser otroligt bra ut. Den här morgonen när vi spelar in det här, det har ju hänt en vecka sedan det publicerades, men det var ju kaos första timmarna på morgonen. Ja, först var det någon tidning i Danmark som presenterade Högmo som tränare, för sen så tog det en kvart så satt han på träningsanläggningen i Göteborg och bara nej, jag är här liksom. Ja. Så att ja, det pratades ju jättemycket om det. Jag hörde att det var klart också. Okay, ja, att han skulle till Midtjylland. Men någonting har ju uppenbarligen hänt. Yes, precis. Mm. Avslutningsvis då, hur vi tar oss till nästa vecka, den här veckan det publiceras. Mm. Hur ser förberedelserna ut? Vilka är de första matcherna du gör? Och... Ja, allra först gör jag Djurgården Brommapojkarna. Den gör jag som programledare. Mm. Jag och Per Hansson vet jag. Och det är bra, jag bor nära till ett två så då kan jag knalla till den. Sen... Är det inte mer med det? Jag vet vad det har för... Ja, det är Djurgården kommer att ha mycket större problem än vad alla säger. Det har du redan presenterat. Ja. Det. Och sen söndag morgon, tidigt som fan, hämtar Nordin Gersic upp mig och Emily Ölander för bilfärd till Halmstad. Och Halmstad AIK. Sen sover vi kvar i Halmstad. Där tror jag är reporter. Det har jag också uppskrivet. Jag tror att jag har en roll per match, så att säga. Jag gör alla mina tre olika roller. De första tre. Ja. Det är en hyfsad mjuk start. Vi får testa på men det är liksom. Bra. Det är jättebra. Ja. Det är toppen. Jobb 2023, där har vi den. Jag har alltså fram till i sommar, så att jag vet exakt vad jag gör dag för dag. Jo, programledare i Djurgården Brommapojkarna, reporter på Halmstad AIK, och sen så tar jag tåget upp till Borås. Och är kommentator på Elfsborg Häcken. Jag tror med Johan Arning. Oj, den matchen var ju... Den är ju jättefin. Det är första omgångens bästa match, ja, skulle jag säga. Och det är ju... det var väl i Borås den matchen blev helt jävla galen. De blir ofta det. Det blir ju väldigt bra. De brukar alltid träningsspela mot varandra. Och så av någon anledning har de hamnat i samma cup. Och du vet, ja. Det har alltid varit mycket matcher mellan Elfsborg och Häcken. Ja. Och jag tror Elfsborg kommer vara bra i år. Och Häcken är bevisligen fruktansvärt bra. Så den är en god bit. Jag gjorde det var väl slutade den 5-4 eller någonting, 4-3. 4-4 blev det ju någon jäkla. Ja, det var och jag var på Radiosporten då och skulle göra en så här ljudsammanfattning av den matchen och det fick hoppa så mycket fram och tillbaka och vinkeln började byta så många gånger för att ja men nu slutar den här 3-2. Det är och jag hade någon match också med Elfsborg Häcken och undrar om inte Häcken vann med jättestora siffror där under pandemin. Mm. Vålemark var bra. Och det blir en målvaktsskada. Alltså det händer mycket. Ja. Och sen är det ju två lag som är väldigt mycket coast to coast. Alltså jag älskar omställningsspelet. Så var det väl någon fan som säckade ihop i den matchen? Ja, det också. Har också. Ja, precis. Alltså, det händer allt. Ja, du har en bra match att se fram emot. Den är fin. Och sen rullar det på efter det. Ja. Och blir jättekul. Så jag tror jag ska till 13 olika arenor på de 12 första omgångarna. Och se också 13 olika lag totalt. Fan vad kul. Så det blir bra. Ja, önskar dig lycka till kommande säsong. Tack, det blir kul att följa. Mm. Det var en allsvensk uppladdning. Var det det? Ja, för mig var det. Ja, vad bra. Är du mer laddad? Jag är lite mer laddad. Ja, det är bra. Men det, som sagt, vi har två veckor kvar i inspelande stund. Så det kommer mer och mer ju närmare vi kommer. Vi ska ta oss igenom EM-kvalen också. Ja, just det. Det är ju färdigspelat nu när... Ja. Ska du ta fram spåkulan och så se... Ah, okej, okay. se om du har rätt fel sen. I efterhand. Vi kryssar mot Belgien och vinner mot Azerbaijan, fast med små siffror. Okej, ja. Mm. det var slutorden. Yes. Stort tack att du kommer. Tack själv. Skitkul. Stort tack för att ni har lyssnat. Vi hörs igen nästa vecka. Hej då.